Okej, goddag, goddag. Det är så här, jag har kommit tillbaka i för en par dagar sedan, 3 dagar, till Bode, eller innan Bode. Och sen jag befinner mig i en sted som heter Rökland. Och på en 5 kilometer härifrån som heter Saltdalen. Och jag i det här video har förändrats ganska mycket saker, så kommer berätta. Under de kommande veckor kommer jag vara lite annorlunda video än det jag brukar göra. Kommer att jag filma, visa saker när jag jobbar. Vi är så länge bygger om 2 garage. Med hyllorna och sådär. Så jag har inte filmat någonting där, men jag ska filma när det är klara. Så nästa video kommer just den biten som jag har filmat när det är klara. I här video kommer inte finna någonting av den där. Men jag kommer befinna mig på den här platsen i ungefär 3 veckor. Och det är det jag har beräknat ungefär. Och under de 3 veckor kommer jag jobba här. Och de som är här i Norge som vill stödja mig med någonting kan kontakta mig privat på min Facebook, och där jag har lånat en viss nummer ifrån Terje. Och då kan ni få den och sen kan vipsa mig om du heter jag med de som är här i Norge. De som i Sverige kan inte göra det, för det finns inte här. Men Så här börjar jag här veckan video. Hoppas att ni kan njuta alltihopa här. Det händer en hel del. Det handlar ganska mycket om när jag träffade Terje. Ni kommer att se Terje där på här video. Och vi börjar med att tacka honom för all hjälp han har gett mig hittills. Och vi är ganska bra överens. Vi är väldigt skojigt. Han har en jävligt bra humor, och det passar också med min humor. Jag också brukar skoja ganska mycket sådär, så just nu sitter igår vi satt och jobbade både Tobias, Terry och jag, och vi hade en ganska fin arbetsdag. Vi gjorde ganska mycket, hände jättemycket under dagen, och det så ska det vara. Livet är en kontinuerlig händelse, och varje sak som det händer, man måste njuta av det. Och det är det som är handlar om livet. Det här är den stora skolan. Här vi lär oss massor och massor varje dag. Och det är det som handlar om. Men, njuta av video. Ha det kul med den där. Gilla och dela med kompisar. Jag kan inte se kommentarer så länge, men ni kan skriva kommentarer också, och vi ska se slutet av den här videon igen. Ni kan säga din namn. Tova. Anne-Britt. Teria. Ja. Den här mannen plockar mig mitt på vägen någonstans igen i Buskur. Och bjöd mig här hem igår, så vi satt där och pratade. Och nu en jättefin middag med 2 fina damer. Så får sitta här och njuta med dem. Tack så mycket, min vän. De nada, mi amigo. De nada, gracias. Det här är den sista plånbok från det här året. Från träden här i huset. Får ni gissa vem som ska leta upp det här nu, snart. Okej? Okay? Här kommer den stora norska mannen, han, och det finns några större, vilken jag tvekar på, det finns några större än den här norska mannen, han är grym. Är han grym? Berätta vad du heter. Jag heter Terje, kommer från Mo i Rana men bor i Bode nu, plocka upp den här killen längs med vägen, och igår så fick jag lite arbetshjälp vid mitt hus här.
Men den där släpper där bakom. Ja. Fortsätt. Så Hans är ju en liten filur som ska ut på vandring. Men han ska till Ushuaia, det tycker jag om, för jag var i Ushuaia för ungefär 5-6 år sedan. Så, men jag tycker ju han ska ta och fira nyår i Rio de Janeiro, eller... Och dansa samba. Och dansa samba. Ja. Men, han säger, om 2 år är han i Sydamerika, så... Men vi blir ju hålla kontakten, ja. Ja. Vi har hela vägen. Ja. Tack så mycket, min vän. Och jag fick jättegod mat igår. Jag hade mat med mig som var frys som vi tillagade igår. Jag har med mig. Jag fick en liten flaska där. Ja, men det är doping. Det går ju genom kontroll med det. Nej. Ah, det är ren doping. Men det var gott. Det var gott. Tack så mycket. Så, jag har fått in vagnen på tåget. Så, får vi se när jag kan ta oss sen ikväll. Japp. Så jag skyndar mig och sitter mig här. För att visa er ute här på tåget. Lite en sikt. Jag vet inte om jag har kommit över vägen där igen någonstans, men så högt upp vi har betagit. Alternativet var att jag skulle komma gå upp också, ganska hög. Här verkar vi många sådana där fina bergar. Hola, me llamo Sasha, de Argentina, y estamos acá con Hans tomándonos unos mates. Yep. Här är mate. Ja. Men här är miljön. Och Sasha, han kan prata norska också. Ja, vi är samman med Hans och så dricker vi mate. Yep. Jag kom till tågstationen här i Trondheim. Då kom en man närmare mig här och pratade med mig och frågade jag på väg mot Ushuaia, så pratade lite grann sådär. Och sen visade sig att Terje, han hade tillsammans med honom planerat den här att jag skulle komma hem på hotell. Bo här på hotell i natt. Så nu ska jag sova här i natt. Och sen imorgon är det frukost betalad också, så ska jag ta frukost imorgon. Terje, tack så mycket. Du är grym, din jävel. Och din kompis, jag glömde fråga hans namn. Det var så jävla dåligt. Så... Jag har sett till honom att jag glömde fråga hans namn, men ni två, ni är grymma. Tack så jättemycket. Så, god morgon. Vi ser. Bort det går tåget. Så jag är på hotell vid tågstationen. Så när Terje igår ringde en vän till honom som står och väntar på mig här. Och bokade mig in på här hotellet. Och så där i natt.
Så tack så mycket, amigo. Så här har gången idag i Trondheim. Och nu ska jag gå ner och käka frukost. Så jag kan ha lite mjö därifrån sen. Så jag är utanför Trondheim station. Igår när jag klev av tåget, jag glömde en påse där inne. Vid kaffe, kaffevagnen där. Och i påsen hade jag lite grejer, mina glasögon och läsglasögon och solglasögon. Och andra grejer, en sån här pinne till telefonen så att säga också. Jag glömde där inne som jag behöver. Jag var där i biljettingång där för att kolla om någon hade lämnat in där, men ingen hade lämnat den där. När jag glömde den där, alla hade klivit av tåget igår, så det var ingen bara personal på tåget. Och sen körde man säkert till städa någonstans där. Så hoppas att någon lämnar in den där idag. Jag ska till bensinmacken bit därifrån och lämna min telefonnummer för att de kan ringa mig och så jag kan hämta den. Okej? Okay? Tack så mycket. Så passa på att filma lite grann. Jättefin här. Det börjar regna igen. Men okej, okay, får ta mig till någonstans så ni kan ta ut det skit. Okej? Okay? Titta vad fin här. Så vad fin va? Hejsan. Klockan är 9:45. Jag är här i Klätt, cykelkuben i marken. Jag pratade med en vän för en stund sedan från Boder. Jag kom igår därifrån med tåget och min vän behöver hjälp under 3 veckor i Boder. Ja, det här är slutet av video och jag gör från det här stället igen, samma bilder som i början. För att det har som sagt skett några förändringar i min vandring. Vagnen ligger i, Trondheim. Där ligger min vagn ungefär 700 km härifrån, cirka. Så jag tar med tåget hit till Vågan. Jag hade åkt dit första mot Trondheim och i måndags och sen i onsdag kom till åka hit igen. Så att sen i onsdag jag har varit här och så vad heter det är mycket som händer och det kommer att bli lite annorlunda vecka så att säga. Jag sitter här på CQ och tar lite kaffe och kan redigera video. Så tack så mycket för den här gången. Gilla och dela med kompisar. Och tack allihopa som har bidragit till att jag kan fortsätta med min resa. Alla som har skickat bips via täljare konto där. Stort tack till allihopa. Jag kan inte alla namn. Kommer kanske någon video göra en speciell video bara för att tacka alla de som har bidragit till att fortsätta med min resa. Och så vi ses i nästa video. Och fortsätt att följa med och dela med kompisar så jag vill gå upp med antal följare. Som sagt, gilla, prenumerera så ni får allt information att jag lägger ut en video och dela med kompisar. Tack så mycket allihopa, härifrån, från
Saltdalen. Jag, Hans.